Oj, oj, oj. För redan när han blev allsångsledare för 25 år sedan så var han en av Sveriges mest folkkära och älskade underhållare. Och han har kallats vår tids Evert Taube. Och i år, mina vänner, så firar han 50 år som artist. Och han är här ikväll. Lasse Berghagen! Välkommen! De här är till dig. Och jag vill också att ni ger en applåd för han sitter här med Meta Bergqvist som var producent för alla program som Lasse gjorde på Allsången under de åren. Teddybjörnen. Hur känns det att vara här, Lasse? Ja, det är underbart. Ja? Underbart. Kan du sitta still här i publiken? Kan du slappna av eller vill du bara upp på scen och hjälpa till? Nej, jag måste... Jag har inte lärt mig det här. Nej. Jag blir lite rörd. Ja, vad härligt. Och inte så lite heller. Nej. Vet du, du har ju skrivit våran kära signaturmelodi som vi gör vecka efter vecka. Och du har ju också skrivit andra fantastiska låtar. Och nu skulle vi gärna vilja sjunga några av dem till dig. Är det okej? Okay? Självklart. Perfekt. Och publiken, ni får gärna vara med. Så upp med allsångshäfterna, sidan 60, så gör vi det här. Ja. Har köpt mig en akustisk gitarr sen den dagen du träffade mig. Så här står jag med min nya gitarr och min kärlekssång till dig. Du har allt det där som flickor ska ha. Du kan få mig dit du vill. Har allt som får mig att må så bra. Du har allt och lite till. Och nu ska vi på turné. Kanske du vill följa med. Ja, jag har er båda kära. Ja, jag vill ha er båda nära. Min gitarr och du och jag. Tillsammans kan vi få det bra. Jag har inte några pengar, men min gitarr, den har nya